har också några hedersomnämnanden som jag ska berätta om. Dels är det dragodekonomerna.se. Det är en 37 webbplatser från Dragonskolan Umeå som gjorde dem på temat ekonomi och samhällsnytta. Och vi har aldrig haft så många elever som har kontaktat vår support bara för att de ska sälja ut ekonomi och samhällsekonomi till allmänheten. Och sen är det historiepratarna.se som får ett hedersomnämnande för sin fantastiska julkalender som går på temat mod.